Vi går vidare. För nu ska vi snacka ansvarslösa som gärna vill bli ansvarsfria. Ericssons styrelse och bolagets vd Börje Ekholm nekas ansvarsfrihet. Det stod klart på bolagsstämman idag. Det här var nog den konstigaste bolagsstämman jag någonsin har varit med om faktiskt. Alltså, det kommer upp frågor om brott mot mänskligheten på den här stämman. Brott mot mänskligheten? Men mänskligheten, det är ju jag och mitt folk. Dålig stämning på den där dåliga stämman. Men vad hade Ericsson nu hittat på för någon skit då? The company concealed bribery and fraud allegations in more than a dozen countries. In Iraq, Ericsson subcontractors paid militants in areas controlled by IS. Har de mutat IS? Med vadå? 72 oskulder? Ja, men det är nog ganska lätt att skrapa ihop det inne på själva Ericsson. Uppgifterna om IS-mutor kom från Ericssons egen rapport som läckte ut till media. Det här blev en skandal som styrelsen inte hanterat perfekt. Man fick ju frågan på stämman vad styrelsen egentligen kände till om det här med mutor till IS. Och det gav de inget riktigt bra svar på. Vad är han och pratar någonstans? Är på handikapptoan på Leos Lekland? Att en bolagsstyrelse inte beviljas ansvarsfrihet är väldigt ovanligt, men innebär alltså att enskilda styrelseledamöter kan hållas personligt ansvariga för skador de orsakat bolaget. Och då blir det den nya styrelsen som beslutar om de ska stämma den gamla. Så vilka ska då sitta i den nya styrelsen? Nu byts alla ut, eller? Alla ska sitta kvar. För närvarande så ser det ju så ut, men sen får vi se vad det kommer att ge för effekter på sikt, absolut. Mm. Men man tänker ju att samma människor sitter kvar. Ni har inget förtroende för dem bakåt, men ni har förtroende för dem framåt. Det är ganska svårt att förstå. Ja, det är ganska svårt att förstå. Alltså, inte varför en styrelse ska få sitta kvar, men det är svårt att förstå det här. Så alla ska sitta kvar? Hon var nykter i morse, men nu börjar hon av sig. Jobbigt ändå. Att styrelsen ska behöva gå runt med en klump i magen och oroa sig för att bli stämda av sig själva i framtiden. Varför ger inte aktieägarna det här ruttna gänget sparken? Därför att om man skulle sparka styrelsen, och det är inte vilka som helst som sitter i styrelsen, utan det är liksom Sveriges mäktigaste näringslivsmänniskor. Det är familjen Wallenberg som kontrollerar liksom halva Stockholmsbörsen. Det är Fredrik Lundbergs bolag Industrivärden som kontrollerar i princip den andra halvan. Jo, men vad har du gjort av barnen? Vad är det för mening med allt det här om barnens skratt ändå har tystnat? Men okej. Ja, ta till exempel styrelsens viceordförande Jakob Wallenberg. Hans familj kontrollerar alltså halva näringslivet och då till exempel en fjärdedel av just Ericsson. Så Jakob Wallenberg, som både ägare, sitter i gamla och nya styrelsen, ska både komma underfund med om han ska befria sig själv från ansvar och om han ska få sitta kvar så att han kan stämma sig själv. Jag tror jag talar för hela svenska folket när jag säger så här: var inte för hård mot dig själv nu, Jakob.